Hej allihopa och välkomna till den här videon. Idag ska jag unboxa två stycken fodral till den här plattan. Huawei MediaPad M5 Lite 8-tumsversionen. Här är en storleksjämförelse. Det här är som sagt M5 Lite 8-tums. M5 Lite 10-tums versionen. Och M5 icke-lite, den vanliga versionen. Och den här är som sagt, den här som ni ser är lite större än den. Det här är 10,8 tum stor. Och den här är 10,1 tum om jag minns rätt. Och den här är 8. Nu har jag två fodral till den här som jag ska prova. De ser inte ut så där tyvärr. Jag kunde inte hitta någon som ser ut så. Så jag köpte liksom universella fodral. För det här är Huawei's. Det här är Huawei's officiella egna fodral. De här gråa. Jag tycker de är jättefina. De är väldigt bra så här anti-slip, väldigt bekvämligt grepp och de är liksom, ja, de är väldigt väldigt bra helt enkelt. Vi får se hur de är, de som jag hittar. Jag ska visa dem nu. Här är de. Det här är ett vanligt svart, vad ska man säga, bokfodral så att man kan stänga. Och det här är ett så här anti-stöt silikonfodral. De tycker jag väldigt mycket om och det fanns en sån så jag köpte den, men det fanns också en så här vanlig som en bok. Och de är ju väldigt bra när man ska skydda skärmen. Så jag vill ha en sån också. För jag tycker om att variera. Och inget av de här är Huawei's officiella fodral. Jag kunde inte hitta något sånt. På någon svensk sajt alls. Men jag hittade de här. Så det blev dem. Så vi börjar med den här normala. För den här tycker jag är mest intressant. Så vi tar den sist. Här tar vi den normala. Ska vi se. Jag vet, jag hade en... Förut till en av mina gamla plattor köpte jag Anderssons universella fodral. Den tyckte jag inte var bra. Den var så himla stel och svår att böja. De här vill man att de ska vara lätt. Ja, den här var jättebra. Här var det inga problem alls. Inte stel. Väldigt mjuk och bra. Nu ska vi se hur den känns. Till plattan. Det är såna här spännband. Väldigt typiskt för universella fodral att det är såna här spännband. För om man köper officiella, då är ju allting utmätt till liksom millimetern. Så att då är det ofta som slags form de sitter i så att säga. Här är det spännband just för att den exakta formen är okänd. Lite tight. Det gör ju ingenting. Ja, den här satt ju jäkligt bra måste jag säga. Och så. Ah. Fan, den var tight. Det var den. Den var lite stel på vissa sätt. Jäklar vad tjockt det blev. Jättetjockt blev det. Ah, det känns som en stor jäkla pocketbok nu i handen. Ja, det är ingen större fel på den. Lite stel känns den. Men inte så stel som jag befarade. Ja, ah, väldigt, väldigt behändigt att vända på den. Ja, ju bra. Knapparna. Det känns bra, det gör det. Det här är ett bra fodral om man är ute och reser. Det är det jag tänker mig att jag ska göra med den här plattan. Det här är en bra reseplatta. För att den inte tar upp så mycket plats. Vi ska se hur det känns att skriva. Ska jag skriva till min kompis. Hej. Hur är det med dig? Känns ganska bra. För jag har tagit ner Gboard, Googles tangentbord. Men det som är bra med Huawei och deras tangentbord är att de har något som kallas för tumalternativ, eller tumme. Så deras tangentbord, SwiftKey, är väldigt bra faktiskt. Det blir lättare att skriva, jag ska visa här. Jag går in igen på Messenger. Nu är det ett vanligt tangentbord, men vi går in på alternativ. Så ska ni få se. Det här är så himla behändigt. Tumme! Mycket lättare. Så, men vi ska göra tangentbordet lite mindre. Storlek. Jaha, det var det som gick. Det kan ju helt enkelt vara lättare att skriva på den här ledden. Så. Nej, vad fan! Vad tog tumme vägen? Här. Tumme. Och storlek. Så ja. Nu så. Nu ska vi byta fodral till nästa. Godkänt fodral. Lite stelt, men liksom skyddar väldigt bra, tjockt och bra. Då provar vi det här. Silikonfodralet. We have hype.
hopes for this, för jag älskar såna här fodral. Den här antistöt. De är så snygga. Jäklar. Det känns som att det är gjort av pusselbitar. Okej. Okay. Då ska vi få in... För ja, jag kanske har visat det. Det här är mitt telefonfodral av Otterbox. Och det är så här jättestöttåligt. Man kan ha den så där mot bordet. För skärmen nuddar inte bordet då. För det är liksom upphöjt här på sidorna. Och det är nice. Hoppas nu att det här är så flexibelt så att det funkar. För det här känns fan lite stelt, måste jag säga. För det stod också här att det var till 7 och 8 tums plattor. Okej. Mm, man får böja som fan på kanterna här. Kom igen. Ja, yes. Lite stelt, men det går. Nej! Fan! Knapparna kommer totalt gömmas nu. Titta, titta, kolla, kolla. Här är knapparna. Volym och på och av. Skit också! Ah, vänta. Det kanske går ändå. Nej, titta! Stängdes av. Man får göra sådär kanske. Bara ha den öppen så. Kanske får vara så. Att den helt enkelt aldrig blir stängd. Gud vad synd, jag tänkte inte på knapparna. Jag tänkte inte alls på knapparna. Ja, det här, tur att det här fodralet var billigt. Det här var gjort av silikon och jag kan säga att det är mycket mer slippery än det här bokfodralet. Det var en jävla tur att jag köpte det andra fodralet, för det här var inget bra alls. Nej, det får bli det där fodralet. Det här känns inte alls bra, det är jättehalt i handen. Och det här med knapparna tänkte jag inte ens på, så det var ju mitt misstag. Ja, det här är en solklar vinnare idag. Solklar vinnare, universellt fodral, funkar, ingenting med knapparna som är något problem där. Här var en flärp jättemycket i vägen och stängde av plattan till och med. Och visst, man kan ha den så här va, men det känns väldigt konstigt i handen. Och fodralen var väldigt, väldigt halt. Väldigt halt. Ja, okej. Det var det. Tack så mycket för att ni har kollat. Ni kan ju lämna en kommentar om ni har någon förslag på ett annat fodral som är bättre till den här plattan. Eller om, ni som har små plattor, vad har ni för fodral och vad tycker ni om små plattor överlag? Tack för att ni har kollat. Hej då!